Tycker du att det finns ett behov av PR-konsultföretagen att redovisa vilka de arbetar för? Det kan hända att en del vill göra det, men jag tror inte på någon lagstiftning och något tvång att göra det, utan man bör nog ha rätt som enskild eller som organisation eller som företag att få råd utan att alla behöver veta om det. Men i en del fall kan det hända att det, en del företag väljer ju att gå ut med det, men jag tror som sagt inte på något obligatorium. I den här debattartikeln som du skrev för ett par dagar sedan så skrev du att behovet av att stärka allsidigheten i politiska beslutsprocessen. Hur ska man göra det? Ja, det är ett väldigt stort och viktigt demokratiproblem. Och jag tror ju att offentlighet är bra, framförallt att man får bättre insyn i det offentliga beslutsmaskineriet. Vi har en del genom offentlighetsprincipen, men det kan göras mycket bättre. Det har ju blivit på sätt och vis lite lättare att påverka för olika grupper och intressen än för, låt oss säga, 30-40 år sedan. För då var det ett mer slutet system, det man kallar korporatism, där det var bara de stora tunga organisationerna som släpptes in i offentliga utredningar och i myndigheters styrelser. Nu är det kan finnas nackdelar med det här lite mer lättflyktiga nätverkandet och kortsiktigheten, men det ger fler öppningar och större möjligheter. Så jag tror att kunskap om hur politik fungerar, det är det som är avgörande, och då visar det sig att i många frågor så är det faktiskt lite lättare att påverka än vad många tror. Det där att maktlöshet är ju ofta upplevt som förstärker sig själv. Men det är ett problem att det är vissa som har kanaler in, som har resurser, som kan göra sig hörda lättare, medan andra kommer på andra hand. Och då, så det är ett intresse för beslutsfattarna, de valda politikerna, att få en allsidig bild innan man fattar beslut. Så det ansvaret ligger ju på det politiska systemet, partierna framförallt. Men har du något tips då till, jag kan tänka mig att det är ganska många organisationer inom frivilligsektorn som har både mindre resurser ekonomiskt, personellt, kunskapsmässigt. Hur ska de arbeta? Det viktigaste är att man har goda argument. Det är ju faktiskt då, man kan kanske lura sig till inflytande, men det är bara i undantagsfall och på kort sikt. Utan har man bra synpunkter, så förr eller senare så kommer de att slå igenom. Men att visst är det viktigt att man har bra kontakter, att man tar kontakt med de som sitter och beslutar, att man uppvaktar, att man bildar opinion och ser till att man har goda argument och framförallt följer. När dyker frågor upp? Är det från EU? Är det lokalt? På vilken nivå? Det politiska systemet har ju blivit rätt så svåröverskådligt i och med att det är så många olika nivåer, det händer snabbt och det är olika typer av nätverk. Så kunskap om hur den politiska beslutsprocessen fungerar, känsla för timing, goda argument, då är det faktiskt inte så svårt att påverka som man ofta tror. När du ändå är inne på det här med EU, vad tycker du om systemet man har där nu? Ja, det är ju inte idealt från demokratisynpunkt, men man får ju se att det har växt fram från, som en väldigt egentligen diplomatisk, byråkratisk organisation som man successivt har öppnat och lagt in då att parlamentet som väljs av medborgarna har fått större inflytande. Så att EU idag fungerar annorlunda än vad det gjorde för en 20-30 år sedan. Och också där är ju det möjligt att påverka ett land som Sverige har ju lite större inflytande än vad landets storlek skulle tala för, genom informella kontakter, nätverkande, och det gäller ju att bygga allianser både över landsgränserna med likasinnande, försöka hitta någon Europaparlamentariker som tar sig an sin fråga. Så, och återigen där, kunskap om det politiska systemet, goda argument, och framförallt vara ute så tidigt som möjligt i beslutsprocesserna. Det är ju som en allmän regel, ju tidigare man är med, desto större möjlighet att få makt. Så lobbying handlar så om att ha goda argument, kunskap och vara ute i god tid helt enkelt. Ja. Precis. Tack så mycket, Olof. Tack.